Äntligen är våren här och därmed också solen. Men det är ju faktiskt viktigt att skydda sina ögon mot solen. Och det finns ganska enkla medel att skydda sina ögon mot solen. Ett exempel är ju att köpa ett par solglasögon. Den hetaste trenden i vår är ju spegelglas, men den har också en viktig funktion. För den reflekterar mera ljus och det skyddar ögonen bättre. För er som har glasögon till vardags, så glöm inte att du faktiskt kan slipa dina solglasögon och få din styrka i glasögonen. Det blir mer enklare vardag helt enkelt, för du kan ju faktiskt se när du har solglasögon. Det finns också ett alternativ som heter sun covers. Det är sådana solglasögon som du sätter utanpå dina vanliga glasögon. Kom in till oss och fråga helt enkelt, så ger vi dig de bästa råden. En viktig sak som jag vill poängtera är att ni inte ska glömma era barn. De har extra känsliga ögon och framförallt nu när solen lyser så kan man ju faktiskt kosta på ett par snygga, tuffa modeller till barnen.